Hej och välkommen till fortsättnings-let's play av Medieval Minecraft. Jag ber så jättemycket om ursäkt redan nu och berättar att vår serie har blivit stoppad. Men jag tänkte att idag så ska vi där fortsätta den. Och det var många, många månader tills vi sist så det här modpacket. Så det där, jag kommer att säga nu i alla fall att Zero är inte med idag. Han är på lov. Så han det där har en lite... så kallade, vad heter det, vacation, lov, vad du nu ska kalla. Så han är inte här just idag. Så det där, Medieval Minecraft har fått massa uppdateringar. Och jag kommer inte mer ihåg att hur det här spelet fungerar. Aha, tydligen så måste jag hugga ner det här trädet på ett dåligt sätt. Men ja, mycket optimiseringar har det kommit i det här spelet. Och jag är glad över det, att det finns... liksom optimiseringar. Jag gillar optimiseringar till spel. Men det här är det tråkiga modde. Okej, fine. Äntligen! Fick vi ner trädet. Och det där, ja. Jag tänkte att på grund av att vi nu bor här. Eller vi ska börja bo här. Jag ska börja bo här. Eller basically så är det vi. För att vi kommer att, jag och Zero kommer att fortsätta på den här let's playen. Så vi får se hur det kommer att gå. Så jag tänkte att vi skulle kunna lägga vårt hus hit uppe. Nå, vi kan inte lägga det hit uppe. Visst kan vi. Om vi plattar till tillräckligt mycket så sen så kan vi. Nå, tackar. Massa löv. Jag plockar bort allt det här också. När man inte har en sån där sneaksak. Vad är du? Du är någon sak där. Jag kastar bort det. Jag har valnötter jag kan äta. De ger inte så mycket saker. Plus att jag måste lägga bort det här. Det finns konstiga waypoints här. Jag vet inte varför de här waypointerna här. Ta bort dem. Usch. Jag kom någonstans ifrån. Så vi har en waypoint. Vi har en liten kista vart vi har lite saker. Vi har ganska mycket järn. Jag har en Uncommon Blast Protection Golden Chestplate. Så jag tänkte att vi skulle kunna Ebony Sapling eller Dark Oak Sapling. Dark Oak Sapling vill jag ha. Jag skulle vilja sätta där. Det finns Dark Oaks där. Så jag vill laga till mig sika mycket med Chisto, just Chisto. Kan jag? Chisto, tackar. Sätta dig på. Så nu sorterar du. Saker. Slänga bort det som jag inte behöver. Så pickaxe, svärd, yxa, spade. Jag har ingen spade. Jag kan laga till mig en spade för att jag förstörde alla mina när jag huggde upp dem. Okej, fine. Så nu har vi i alla fall saker hit. Vår waystone, den fungerar ännu bra. Då kommer jag inte ihåg hur världen såg ut. Ja, just det. Den är gigantisk. Jag ska behöva mat också. Så... nu vi måste leta efter mat. Finns det något? Butterfly? Nej, man får inte så jättemycket mat av dem. Jag ska behöva mat. Vi har rockfasan. Det kan vi sätta där. Vi ska kunna laga till oss en... vi kan ta bort det. Har vi inte massa cobblestone? Du måste gå och mina också. Tråkigt. Jag vill ha en mine som jag går till. Långsamt. Jag är en drake, så jag måste äta hela tiden. Så det där. Varför måste det hela tiden finnas såna dumma, äckliga orsaker? Kan jag hugga ner dig? Nej, det kan jag inte. Eller jag kan, men... den har inte sån där fin sak. Nu äter vi dig. Tack. Sen äter vi dig. Tack. Sen får vi mera den där sprinten tillbaka. Jag kommer ihåg så har jag min origin, så är min origin en dragonborn. Så är en drake, basically. Så nu vill jag bara hitta en sak. Wait. Okej, jag är tillbaka.
Låt mig. Nu går vi ner hit. Jag behöver saker. Day plus day. Jag vill ha stuff. Jag skulle behöva sova. För att det kanske finns massa monster. Som kommer fram. Just det, jag är två block hög. Eller en och en halv block hög. Jag glömde det. Ah! Ett spöke! Det är en banshee! Snabbt gå och sova, Twilight, för det. Alla morsa äter upp det och dör dig. Jag kan höra någonting. En butterfly. Is there mine hit? Jag skulle behöva en... En, vad heter det? Facklor. Och som tur har vi massa med stickor och saker. Så jag kan laga till mig... Facklor? Kan jag inte crafta saker? Ja, det kan jag. Wait. Attack dem. I'm undermined longsword. Use. Nu vill jag veta. Vad kan du laga det till? Jo, jag vet att man kan laga en undermantine. Elect attack speed 1. Attack range 2,75. Okej, okay, jag kan tro inte att man kan laga något bättre av det. Vad är du? En aging barrel. En cherry table. Och en cherry log. Golden paraglider, det behöver jag inte. No, okej, okay, fine. Antingen är den här bra. Jag vet inte. Här är mine. Ja, just det. Jag börjar på den här minen här. Detta är en fackla ner så att ni kan också se någonting. Oh. Jag måste laga den tre hög alltid. Usch. Nu ska vi akta att vi inte trillar ner i minen. För att om vi trillar ner i minen så... Det är ganska dåligt. Jag kan se att det finns en grotta hit under oss. Bra. Vi kommer just tillbaka när vi hittar grottan. All right, vi har hittat grottan. Den är tydligen här. Jag skulle vilja fackla upp den. För att varför inte? Kan jag... Om jag gräver mig hitåt så... Tydligen så kan jag inte gräva mig hitåt för att min pickaxe gick sönder. Jag skulle vilja behöva en bättre pickaxe. Stenpickaxen är inte tillräckligt bra. Så... Ja... På det sättet... Aha! Jag visste inte att dark oakerna kunde växa från en träd. Okej, okay, fine. Jag tycker att här borde finnas någonting. Okej. Okay. Så, järn. Tack. En golden knife. Day, day plus day. Tack. 11, 7. Jag vill använda dig. Du är en two-handed, men... Har jag en sköld på mig ens? Nej, jag skulle kunna laga till mig en sköld. Nu när jag en gång är här. Och vi har material för det. Ja, sen tar vi en järn. Ge till mig en sköld. Var är du? Där. Tackar. Jag har en rund sköld för att vi har ett mod som säger att det är runda sköldar. Eller texturerna är runda kölda. Jag är så långsam, långsam. Jag gillar inte att snika omkring här. Liksom, helt på riktigt. Vad finns hit nere? Nu vill jag veta, det finns några stora katapillar så... Aha. Det finns vas här dit, all right. Hallå? Vem där? Är Margareta? Vi kollar. Aha! Tydligen så har vi hittat det där stället. Okej, vad är det här för ställe? Vad är det? Är det något farligt? Är det något stort? Vi hoppar ner vad vi gör. Hoppas det inte kommer någon jumpscare. Hallå? Vem är hit? Hallå? Oh. Oh. Det här är en... Underjordisk...
Village outpost. Du är true. Oh. Får jag hjälpa dig en tag? Varför fungerar det inte? Måste bara en carb pumpkin? Jag tror att du måste. Okej, okay, fine. Vi ignorerar det till en liten stund. Vad har du inne i dig? En svärd. En uncommon svärd. Jag behöver inte, tack. Musiken som ni hör i bakgrunden är inte inredigerad utan det är från spelet. Vad finns hit då? What the? Hallå? Det här är ganska coolt ställe. Jag tror inte att det finns så jättemycket i det här spelet. Kan jag komma upp snabbt? Jag sätter en fackla där. Åh, nej! Det finns upp och ner. Let's go. Wait. Vårt ställe. Jag kan ta bort det där, tack. Är inte vårt ställe nära den här? Här är någon pelare. Nu vet jag inte mer vart hem är. Help. Var är hem? Den borde vara här i närheten nog. Jag kommer tillbaka när jag hittar vårt hem igen. Vad är du? Break me, mind cells. Prisoner quarters not yet visited near 00. Va? Prisoners quarters not yet visited near area XZ00. Så jag måste slaga en 3x3 portal ish sak in, vet jag. Så jag går dit nu bara och jag ska kunna sova, sen lagar jag till mig en portal. Jag ska kunna laga den här portalen hit. Varför ser det här ut som brick? Prisoners quarters, area 00. Nice. Kan jag sova? The blood moon is rising. Distant sounds of thunder can be heard. No! Din bastard. Fine. Det är blood moon. Jag vill inte ha blood moon. Vi går in hit och tittar vad hit finns. Prisoners quarters. Hallå? Jag heter Twilight Dragon. I come in peace. Hallå? Vad är du? Ah! Goddagens, herr mister. Förlåt mig. Jag ber om ursäkt. Förlåt mig att jag stör er. Lilla ro. Jag är basically olagade skelett. Dodo. Tack. Vad är du? Ah, help! Leaping zombie? Oj då. Det var inte så bra. Kommer du att hoppa på mig? Kan jag inte slå dig härifrån? Ah! Nej! Bort med dig! For fuck's sake också. Finns det något i de här kistorna? Jag tror inte att det här är kistor, men...
Jag behöver mat. Vad är det? Black scale? Nej, tack. Ah, just det, för att jag är en rake. Jag vill ha den tillbaka till mig. What the hell? Vad är det? Jag vill ha mina saker tillbaka. Tack och bye. Den kastar TNT på dig. Ah, just det, Blood Moon. Jag kan inte sova. No! Kan jag forsa bort det här? Jag forsar bort Blood Moonen. Så, jag forsar bort den. Bra. Det andra där. Coming back. Never again. Så det där, ja. Vi har en portal till Prisoner's Quarters. Jag får vara thumbnailen för den här episoden. Bra idé. Och så kan vi redan ta en thumbnail för våra nästa livestreams, inte livestreams, men vad kallar man dem? Saker. Det kan vara vår, det där så kallade default. Jag vill hitta ett ställe vart jag kan ta saker. Men jag börjar avsluta den här episoden här. Hoppas ni tyckte om den och ni vill se mig göra mer av det här. Så ge en like och skriv om det i kommentarerna så kommer jag att göra det. Men tack att ni har kollat alla och vi syns till nästa episod. Sköt om er och ha det bra. Hej då.